Hej Maximus. Hej. Hej, vad kul. Du, hur länge har du hållit på och kört motorcykel? I ett halvt år. Ett halvt år? Så du började i somras eller? Mm. Ja. Var, hur kom det sig att du startade med motorcykel? Jag har hållit på med motocross i 6 år. Mm. Och min pappa gillade att köra motorcykel på väg och vi gillade att kolla på MotoGP. Så då kände vi att jag testar. Mm. Mm. Hur mycket har du kört mot? Vad är det, vilken hojstorlek är det du kör? Eller 390. 390. KTM 390. Ja, ja. Mm. Och det du ska köra nu är? En Yamaha R3. R3. Mm. Hur mycket väger en sån? Jag vet inte riktigt. Och vad väger du? 39 kilo. 39 kilo. Mm. Det kommer ju vara ganska. Man får inte ramla så mycket. Och för att få upp den måste vara svårt. Ja. Ja. Vad kul. Mm. Ja, så det här blir första säsongen för dig då du ska tävla, eller? Andra. Eller första säsongen på Yamaha. Ja. Med Yamaha. Och just det. Andra säsongen vanligt då. Ja, just det. Hur gick det förra året då när du körde? Mm, jag kom 12:a i juniorserien i SM. Mm. Och det bästa jag kom på en deltävling var 5:a. Gud, vad roligt. Mm. Vad tänker du att ska hända i år? Pallplats i hela serien. Oh, mm. Ambitiöst, vad kul. Mm. Vad tror du att du kommer behöva för någonting för att kunna klara av det? En snabb motorcykel, sova rätt, äta rätt och träna rätt. Mm. Kommer du, när det gäller träning, har du möjlighet att träna där du bor eller hur funkar det träningen? Gymma och springa mycket. Mm. Mm. Så det blir inte så mycket köra, alltså du varv efter varv efter varv? Det också. Det är det? Mm. Ja. Var är den närmaste banan där du bor? Gelleråsen. Mm. Mm. Kul. Ja, när vet du när första tävlingen är i år? I april någon gång. Ja. Och då är ni laddade. Mm. Ja, vad superkul. Mm. Så, och nu är vi snart i februari. Mm. Så nu har vi typ 3 månader kvar då. Ja. Vad tänker du att du ska göra och jobba med fram till starten? Träna. Mm. Hela tiden. Mm. På gym och allt sånt där. Ja. Kollar du mycket på filmer? Alltså, hur lär du dig att göra rätt saker? Jag och pappa brukar kolla på MotoGP och andra sorters MotoGP-tävlingar. Liksom. Mm. Sitter ni och diskuterar då sen när de kör sig eller så? Mm. Vilken favorit, vad kan man kalla det för? Men vem är det du tänker så här duktig vill jag bli som den här personen? Valentino Rossi. Rossi, ja. Mm. Och han har slutat köra nu va? Mm. Mm. Vad gör han istället då? Vet du det? Nej. Jag vet ärligt talat inte heller. Jag har sett honom på lite filmer också. Mm. Men Rossi, du ska bli Rossi. Mm. Ja, gud vad kul. Då önskar vi dig all lycka till. Tack.